Kraftmoment, exempel med bildäck i 3 dimensioner. Med bildäck så kan det vara att däcket roterar, eller så är vi på verkstaden och försöker lossa eller dra åt en mutter. Om det krävs ett kraftmoment 14 Nm runt X-axeln för att lossa en sån här mutter, räcker vertikal kraftbelopp 30 newton givet A, B och C. Om inte, kan du trycka i någon annan riktning så att det här beloppet räcker. Först kolla att du förstått frågan. I uppgiften på engelska står det Lugnut. Slår man upp det här ordet på Wikipedia, då är svenska motsvarigheten sidan för hjulskruv. Och där står det den här förmaningen, att ibland kallas det felaktigt BULT. Jag tänker inte ge mig in en diskussion kring vad man bör kalla det i en verkstad. Om du slår upp BULT så förklarar de i alla fall vad BULT annars betydde. Hur som helst, en Lugnut är en sån här. Jämför också ett annat verktyg, fälligkors, När man använder ett kraftpar istället för bara en kraft, F. Försök förstå, är det här bättre? Men tillbaka till frågan. om vi... Tar bilden lite på sidan så kan vi köra igång som tidigare. Vi skriver upp en lägesvektor, till exempel den här svarta pilen från den här punkten. Och så kör vi R kryss F. Då får vi alla komponenterna av kraftmomentet M. Men det frågades bara efter kraftmomentet runt X-axeln. Alltså x komponenten av vektorn som beskriver kraftmomentet. MX är ju som vi vet projektion av vektorn M på X-axeln. Det är det x komponent betyder. En tredje uppgift tänker vi oss successivt i två dimensioner. Titta efter en axel så vi ser ett plan och så ritar vi det som det vore i två dimensioner. Och Då känns det ganska tryggt för många att i det här planet är det här här nere hävarmen. För den här kraften. Men nu är någon som blir orolig. Varför får jag göra det? Hade jag inte kunnat välja den här lägesvektorn? Det står ju bara runt x-axeln. Och Enligt boken kapitel 4.5 får man välja en punkt var man vill på den här axeln. Jo, den här och den här skiljer sig med en sån här liten vektor. Så om du hade en sån här lägesvektor och räknade ut kraftmomentet R kryss F och så lägger du till en sån här liten bit. Då kommer det här bara ge bidrag till Y, komposanten av kraftmomentet. Så pausa och tänk, är du med på det jag sa nu? Varför ger ett sånt här tillskott till lägesvektorn bara ett bidrag till Y-komposanten av kraftmomentet? Pausa och tänk ett ögonblick. Det är ute efter att I minus Z kommer bara ha någonting i riktning av J, alltså Y. När du skiftar den här till den där, så skiftar du med en sån här vektor. Och Den vektorn påverkar inte frågan. Men det är klart, hade vi frågat om beloppet av totalen, så hade du måste räkna ut det här också. Och Då måste vi se vilken punkt vi vill räkna ut kring i tre dimensioner. Men här får vi alltså titta ut med X-axeln. Då är bara att hitta hävarmen för kraften F. Och som jag redan har sagt, flytta B hit, rita den här triangeln. Men du kan skriva ut att det här är C, för det var ju C här borta. Och Höjden här är B. Därför blir hävarmen, som är det här, för den här kraften med den här verkningslinjen. Det här, enligt Pythagoras sats, att b kvadrat plus d kvadrat är lika med C2, det tror jag är alla är med på. Men om du nu räknar ut det här 30 gånger det här med mått som var givna, så ser du att med just de måtten, räcker det inte. Du får inte loss muttern. Men nu kommer vi få ett större kraftmoment, om vi bara orkar trycka så här hårt. Ja, tänk först. Det bästa sättet är att vrida vinkelrätt. För nu är hävarmen inte bara det här, där vi fick dra av b kvadrat här inne. Utan nu får vi hela C. Så maximala komposanten av kraftmomentet utmed X-axeln, alltså hur mycket kraftmoment är kring X-axeln, ges av 30 Newton gånger avståndet C. Och Med de här siffrorna kanske det räcker för att lossa muttern. Då kommer man fråga sig, varför gjorde man inte så direkt? Ja, det kan till exempel vara att man inte kommer åt att trycka så här. Och en liten fråga som du sen borde ha är. Spelar inte det här det någon roll? Och det kommer vi att fundera på sen. Men åtminstone kan vi säga att det har ingenting att göra med hur mycket vi lyckas vrida. Det har att göra med att vi måste komma ut för att få dit handen. Men det betyder att vi utövar ett kraftmoment för att vricka den här. Och det kan ju vara ett problem. Så om vi skulle en väldigt lång sån här. och så skulle mutten sticka ut en bit. Då kanske vi skulle kunna vricka ner den så den går sönder i själva upphängningen. Och det låter ju inte så bra. Så det finns mycket att tänka på i tre dimensioner. Tänk på att ta en sak i taget. Hitta ett plan där du förstår vad du gör. Räkna som vi gör i två dimensioner. Sen är många av våra uppgifter i två dimensioner. De är bara i två dimensioner för att vi har begränsat det på det sättet jag diskuterar den här figuren. För världen är tredimensionell. Åtminstone.